och välkomna ska det vara till ett helt nytt avsnitt här på vår kanal. Ja, hej! Hej ketchup! Mm. Hej senap! Hej, du! Nu ska vi göra sushi. Ja. Ja, jag säger clay. Det gör du, ja. Jaha. Då säger jag wood. Du ska ju pinna, tänkte du. Jajamän. Wood sticks, chopsticks. Tja, la, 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 la. Och så tar vi clay och så tar vi black stained och så tar vi riset då, det måste vara wool nästan, va? Ja, det är nästan bäst det, ja. Wool och sen tar vi clay och vad ska vi ta, någon sorts rosa pink där, laxen får det va? Ja, alltså vi kan ju massa varianter ju. Ja, det är sushi, nu gör du en fyrkantig sushi. Ja, men alltså man kan ju flera. Ja. Ja. Typ så här med lax på här då. Vad är fel? Det där är inte wool. Är det här lax? Ja, du kan ju lägga över hela. Du behöver inte snåla med laxen. Lax som är så gott. Du behöver inte snåla med laxen. Du, så kan man göra. Eller så kan man ha carpets uppe på. Carpets. Ja, men det är ju ett band som går runt. Ja, ja. Ja, du kan lägga carpets, carpets uppe på. Sen vill jag en rulle också. Det vill jag. Jag vill gärna ha en avokado. Ja, men gör en avokado. Jag vill ha en risbit med avokado på. Mm. Kan man få det? Är det för mycket begärt i det här företaget? Nej. Ja? Ah? Nej. Nej, okej. Okay. Då fixar jag med en liten avokado då. En, ja. Två, tre. En, två, tre. Okej. Okay. En, två, tre. Så där, ja. Så där. Jag vill ha en avokado. Mm. En avokado, den är grön. En advokat vill jag ha. Mm. Nej, vad gjorde jag så för? Förbannat. Vad är en avokado? Är den ljusgrön? Det är väl en stenfrukt. Är den mörk? Käft. Är den mörkgrön? Mm. Jag skulle säga mörkgrön. Ja, eller så gör du lite olika färger. Lite mönster så här. Ja. Den där rullen blev inte så bra då. Mm, den är lite... Den här avokadon... Så. Den är lite bättre. Så. Jag vet inte om... det är nästan... Så att jag hellre skulle vilja haft... Är inte det här egentligen mer rosa lax liksom? Ja, det kan ju vara tonfisk. Nej, också. Okej, okay, skit i det. Så, tonfisk. Så. Ja, fin rulle. Tack. Gör några rullar till. Sojaskål! Ja! Jajamän! Oj, nu är det 4 minuter kvar. Nu är vi klara. Nu då? Skulle inte du göra pinnar? Ja, fast det är bara 2 raka stäck med ett par... Ska du byta det här golvet till lite mörkare så kan vi ha lite ljusare pinnar? Det kan jag. Dark oak. Du är inte lite mörkare heller, utan jag gör så mörkt det bara går. Nej, det behöver vi inte ha... Bam! Okej. Det blir säkert bra. Så här. Så här. Så där, ja. Så är det faktiskt. Så är det faktiskt. Det här är 2 pinnar. Brukar inte pinnarna vara lite mörkare längst ner? Det kan eller vara. Eller längst upp? Det kan nog säkert vara. Det kan nog vara, ja. Sushi! Jo, men sådär. Det ser det ut som sushi. Sushi. Ja, oh, det blir jättebra. Vi måste ha en pilgrimsmussla på en också. Ja, kör på. Ska vi se här. Ska du göra rullar hela vägen, eller? Ja, ska jag. Det ska jag. Nice. Då tar jag och gör en pilgrimsmusla här bredvid. Fan, vi har inte någon tallrik vi har lagt det här på ju. Nej, det ligger bara på golvet. Håller på så här. Nej, men det kan vara ett bord här. En planka som ja, man har serverat. Det vet ju faktiskt inte vi. Nej, vi är faktiskt inga sushi-kockar. Jag vet inte vem är dig. Vad är du för kock? Det låter nästan lite förkyld. Ja, jag är lite trött i halsen så att säga. Det är det. Åh, oh, en ghastly! Ja, men du mår inte bra. Nej. Ja, jag faktiskt inte. Ska vi se? Clay. Sushi. Vad ska vi ha för någonting på den? White stain, kanske. Mm. Det är lite mussligt. Är det lite mussligt? Ja. Ja, men det här är pigelsmussla. Behöver man skriva på vad det är för någonting också? Nej. Nej. Jag tycker att om man måste skriva vad det är... Då har man failat. Ja, exakt. Ja, det här är ett hus. Bara, fast det här är pigelsmussla ut. Fan, folk får tro vad de vill. Okay. Så här.
Vad har vi mer? Vad finns det mer för sussisar? Sussisar, det finns ju jättemycket olika sussisar. Det finns omelett. Ju gurka. Det finns ju omelott. Clay. Hur är en omelett då? Den är gul tycker jag. Du tycker att den är gul, du inte sätter med det. Nu tycker jag det, och då får det bli så. Där. Så här, vad tycker du om sushi? Du tycker om sushi, det vet jag. Jag älskar sushi. Jag åt sushi igår. Fast du var inte så mycket för sushi för ett par år sedan. Nej, men det är så här, nu får jag cravings på det istället. För det vet jag, för att vi pratade om det och du bara, sushi, nej det vet jag inte riktigt, det tycker jag inte. Nej, sen hände det något. Jag åt ju väldigt, väldigt mycket sushi ett tag för ett par år sedan, eller när du och jag träffades. När jag började spela med dig, och då var du så här, sushi, sushi, Du, ska det vara soja i den här skölden? Ja. Det är väl soja i skölden. Wasabi! Ja! Vi måste ha wasabi! Vål. Den är så här skitgrön. Ja. Alltså inte skitgrön, utan... Vad gör du för någonting? Jag tänker göra en del... Du, ja. Det här är en wasabi... Det här är en wasabi-klick. Ja. Undrar om folk fattar det. Ja, men det borde ja, vi göra. Ja, det är det. Ja. Det där är en wasabi-klick. Ingen snack om saken. Åh, det här är ju en pokeballs-sushi du har gjort. Åh, herregud. Sådär, ja. Ja, men det här är helt okej, tycker jag. Jag tycker det här blev splendid. Ja, man fattar vad det är. Jag tyckte det här blev jättebra, faktiskt. Ja. Nu ska vi se. Ja, nu ska vi se. Oj, de har gjort om... Okej. Det här var dåligt, tycker jag. Det här var dåligt. Det var poop. Jag skulle nästan ge en superpoop, men du får bara poop för det här. Ett stekt ägg. Snygg det! Jag tyckte om, jag gillar. Ja, inte så mycket. Jag tyckte det var bra. Ja. De har ju lagt det på ett löv också, vilket är lite trevligt. Det här vet inte jag vad det är. Nej, det här är poop också. Det är så här. Alltså, jag tror inte att de här har ätit sushi förut. Nej, jag tror inte det heller. De har gjort en megarulle. Ja. Och här har de gjort sjögräs igenom. Eller här gurkbitar typ igenom. Den tycker jag också var okej. Vad är det här för någonting? Crab sticks eller vad är det? Den här var lat. Ja, det fick jag okej. Den här var bra. Ash ketchup och soft hot. Mycket fina namn. Mycket trevligt. Ketchup. Jag tycker det. Mm-hmm. Nej, men vad då? Sojsås. Nej. Vad är det för jädra... Det händer. Okej. Ska jag behöva berätta för dig vad det är? Den här var alldeles för lat. Ja. Den här får de poop. Helt nu på senare då så har folk tyckt att vi är för snälla med rösterna. Här har de fokuserat på gubben istället. Ett tag så tyckte de att vi var för dumma med rösterna. Och nu är vi för snälla med rösterna. Den där fick en poop utav mig. Ja. Vad i hela fridens torg är det här? Ja, det är en pinne och lite bitar och... Ja, jag vet inte. Ja, det var soja. Två bitar var okej, resten var... Ja, men vad folk är dåliga idag? Det här var kass. Nu blir folk upprörda för att jag säger så. Det här var dåligt. Men alltså, jag tror... Hade jag fått rösta så hade jag lätt röstat på... Vad är det här? Med kniv och gaffel, really? Poop. Hade jag fått rösta så hade jag röstat... Så hade våran vunnit. Ja. Nej, men snälla! Bläckfisk! Det här var superpoop. Det här var verkligen ingenting med sushi överhuvudtaget. Bläckfisken. Ja, bläckfisken. That's it. That's it, liksom. Vi kom tvåa. Vi kom tvåa. Med hur många poäng var det ifrån? Vi ska se. Vi ska se här. Ganska många. Ja, det var det. Herregud. Ja, vad är det? Så många ifrån. Det var dåligt. Jag tyckte våran var bra mycket bättre än den där med... grejen som stod upp. Men det är okej, skitsamma. Ja. Okay. Ska vara nöjda. Åh, det går en liten fiskmås här utanför. Ja, det är för att du bor på västkusten. Så. Ja, det sitter på kontoret. Eller det är inte bara därför jag också fiskmåsar här i Örebro. Så att... Det har du, ja. Ja. Nu står jag i någon här. Nu har de gjort om lite här, ser du. Ja, man kan rösta. Spider, Tiger, Fairy, Bike. Spider! Hur röstar jag då? Jag vet inte. Tryck på skylten. Ja, men det har jag gjort. Okej. Okay. Det blev bläckfisk. Okay. Build something around with the team Tintenfish. Nej, bläckfisk står det ju. Ja, okej. Okay. Du ska ha tinted. Men det har vi gjort en gång, va? Kommer inte ihåg. Clay. Jag tror vi hade... Jag tror vi... Jo, det gjorde det, tror jag. Clay.
Gjorde vi en blå bläckfisk då, eller? Jag vet inte. Vad vill du ha för färg? Jag vill ha light blue, svart. Eller? Sort. Cyan tar vi då. Cyan är väl bra? Clay. Ja, cyan är bra. Cyan är bra. Och så tar vi lite sån här blått där också. Så. Jag börjar med ett huvud då. Så där och så där. Squid är ju squid och inte octopus, eller? Ska vi komma ihåg. Men vad i hela friden? Ska vi vad se. Är det? Har inte de så här vita tänder? Jo, de har papegoj i mun. Men vad sa du? Squid är squid och octopus är octopus. Så egentligen ska vi göra en sån här jättebläckfisk. Kraken. Nej, det är inte kraken. Vad gör du då för någonting? Ja, men det här blir då huvudtoppen. Ska du göra den liggandes? Ja, men sen så bygger vi upp den. Alltså det är egentligen bara så här att göra väldigt enkelt först. Ja. En grund. Och sen så gör vi massa armar på det. Okej, okay, så den ligger ner alltså? Ja. Okay. Mm. Gjorde vi inte stående förut? Jo, men då gjorde vi faktiskt en octopus och inte en squid. Typ så här och så här, armarna går ut, armarna så här. Exakt, och sen lite uppåt och neråt och hålla på. Aha. Okej. Okay. Hur många armar har en sån här då? 10? 10 är det. Ja, jag vet inte, jag frågar dig. Ja, men jag tror det är 10. Okej. Okay. Nu har jag gjort munnen, varsågod. Jag såg på bio häromdagen. Det gjorde jag. Ja. Vad såg du då? Den var... är det här munnen? Ja. Nej, det får inte vara någon munnen. Så. Okay. Suicide Squad. Var den bra eller? Nej. Nej, jag bara säger det. Ta mig fan helt bedrövlig. Oj. Utan att spoila någonting. Men det var riktigt, riktigt... Alltså, du vet hur upphypad den har varit? Ja, oja. Just för att det är den nya Jokern och sådana saker liksom. Yes. Men, den, du, om man tittar uppifrån så ser det ut som en gubbe. Ser ut som en gubbe? Ja, ja. Kolla här, det ser ut som en streckgubbe. Ja, det gör det faktiskt. Jag var så besviken och det var så dåliga repliker och det var så här one-liners som var helt torra och det var så platt. Det var så platt. De la typ så här 30 minuter i början på karaktär. Inte uppbyggnad, men karaktärs förklaring typ. Mm. Och sen kom det in en ny karaktär som de inte hade lagt en enda sekund på i uppbyggnaden. Då tänkte man så här, han dör med en gång. Och mycket riktigt så att säga. Jajamän, utan att spoila vem det var, men jajamän. Alltså det var så... Jag trodde verkligen att Jokern skulle vara... Att den nya Jokern skulle vara bra. Mm. Nej, jag tyckte den var helt kass alltså. Helt, helt kass. Och det var tråkigt, för jag hade stora förhoppningar om den här filmen. Ja, det hade jag faktiskt. Så kan det vara. Ja, så kan det faktiskt vara. Är det här verkligen en bläckfisk? Ja. Ja. Ser du väl? Ser du väl? Det gör jag. Ja, jo, visst. Ja. Ser du det så? Så jag ska där. Bygga upp tratten lite mer sen. Huvudet? Ja. Men du, brukar inte sådana här bläckfiskar ha så här en ring runt sig? En ring? Ja, här nere vid... Ja, en liten flärp typ. Har jag för mig att de har. Ja, någonting sånt här. Alltså fan, här från sidan ser den ju awesome ut. Ish. Ish. Nu lugnar den ner. Oh shit. Ja, den ser helt okej ut allvar. Nej, så att det har varit en besviken. Ja. Det var inte så roligt. Det är inte så roligt att bli besviken. Nej, det är väldigt tråkigt. Det är ganska tråkigt faktiskt. Så där... Ser lite sånt här också. Och du vet, det har ju varit ganska mycket snack om Harley Quinn också. Ja. För att hon ska få någon sorts egen uppföljningsfilm på det här liksom. Mm. Och då kan man ju tänka sig att hon borde göra ett kanonjobb. Sjukt bra framträdande. Det var hon som stod för de dåliga one-linersarna. Okej. Okay. Eller de platta one-linersarna. De vet de här som man förväntar sig att man åtminstone rycker lite på smilbanden. Ja. Ja, oh, nej. Det blev inget. Nej, det var ett dåligt ryckande. Och? Det var inget ryckande alls faktiskt. Nej, det var inte så att det vibrerade liksom. Nej, det var tråkigt faktiskt. Jag blev lite tjockt där tycker jag. Det blev det. Nej, jag tyckte inte det blev så tjockt. Eller? Ja, lite grann. Ja, kanske. Ja, kanske lite. Det blev lite tjockt. Kanske lite. Vi kan ju dra upp den här jackan också.
Någonting sånt här. Så, nu har jag fått munnen. En tand. Varsågod. Nej du, lägg på en till. Upp och ner, vänd upp och ovanpå. Ska vi se. Där har vi. Nej men du. Ja. Jo, så är det faktiskt. Så att vi döljer lite. Ja, bra där. Så att om någon kollar så ser de faktiskt att det är en mun där. Ja. Ja, men det här tycker jag blir bra. Ja, det här, kunde varit där. Ska inte vara sån. Nej, men fast det skulle kunna varit där faktiskt. Ja, det skulle kunna. Den där. Vet du vad? Nej. Man kan inte sätta buttons på sådär, kan man det? Jo, men bara på sidorna va? Då sätter vi lite random på sidorna. Och jag sätter på massa buttons här. Så där. Jag sätter på båda sidorna så att ifall det är lite beroende på vilken vart de spånar någonstans. Ja. 30 sekunder med buttons. Mm. Ja, jag tyckte det här blev ganska trevligt. Sen har de egentligen två stycken som är mycket längre med typ krokar på. Just det, det är sant det. Det är de är ytterst. De, nej, det är lite sån flärpa på dem också, är det inte det? Jag tror det är de i mitten faktiskt nästan. Ja, jag tror inte vi hinner dem. Jag undrar om folk vet det. Det tycker du, ja. Så. Nice där. Ja. Ja, jo. Det var helt okej. Han får en okom. Jag vet inte varför. Nej. Egentligen skulle jag vilja ha gett en poop. Det var sån här vi gjorde sist gång. Ja, det här är ju en octopus. Men det bygget var ju... Jag tyckte det var helt okej bygge. Det här får det bra bygge. Det här, här får fan poop alltså. Och varför får du en poop? Jo, det är för att det här är någon sorts enderman blandat med en bläckfisk som inte ens ser ut som en bläckfisk. Ja. Och det här är... massa små bläckfisk. En dålig bläckfisk. Det här var också någon som gjorde sist gång, fast det här ser helt ärligt talat mer ut som en Pac-Man-spöke. Exakt. Men det får en okej, för det är en Minecraft-bläckfisk liksom. Ja, alla får en okej. Oj, det här var brunt. Ja, men vad fan är det här? Nej, det där är poop. Det ser du. Det här är poop. Nej, dessvärre gott folk, men det här var inte... Varför är det eld? Varför är det eldpartiklarna? Alla ser likadana ut. Ja. Ja, nu är jag osäker på om vi kommer vinna med våran. Jag hade lätt röstat fram våran. Ja, han sprutar bläck. Det gör han faktiskt. Den får okej. Ja, men med tanke på vad som hänger där nere också så sätter jag superpoop. Jaha, jag såg inte vad som hängde där nere. Nej, det behöver inte var det en penis? Det var en penis. Den här får en... ja, den får väl okej då. Åh, herregud. Vad är det här? Jaha, okej. Okay. Ja, den får okej. Okay. Sen gillar inte jag att de bara slänger ut massa bläckfiskar på vattnet. Ja, random sådär. Liksom. Ja. Random. Sen förstår jag inte varför det är mörkt och... nej. Regnar. Så man knappt kan se vad de har byggt här. Det här är riktigt bra jobb. Ja. Den här ska vi vinna. Det här borde vi vinna. Vinner vi inte det här alltså, då vet vi... den här kommer säkert vinna bara för att liksom. Ja. Den här får poop. Nej, den får okej. Okay. Han ser väldigt glad ut. Ja, han ser väldigt glad ut. Fast munnen var bra faktiskt. Alltså, tycker du det? Ja. Jag tyckte inte munnen var speciellt bra, men okej. Den får den okej ändå. Nej, så kom vi tvåa! Ja, vi är den eviga tvåan. Ja. Hur mycket poäng var det då? Det var rätt mycket poäng. Det var... 30-ish. Hade vi gjort en sån som vi gjorde sist gång hade vi säkert vunnit. Ja, jo. Har jag redan skrivit grejer en gång? Ja, det kanske jag gjort. Ja, jag skriver en gång till. Gott folk, glöm nu inte lämna en fet tumme upp här. Fast vi bara. Vi kom två gånger på raken. Ja, det är väl okej. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt här på Fig Whip. Mm-hmm. Ses vi då? Det gör vi faktiskt. Ha det gott! Ha det gott! Hej, hej! Fig Whip!